Hej allihopa! Idag är det onsdag och kylan, den vintriga, har nått ända ner till Strasbourg där vi är nu igen för en ny session. Det känns som att jag är här hela tiden, men det hinns med en del Bryssel däremellan. Idag vill jag gärna berätta lite om mitt jobb på några viktiga områden i det rättsliga utskottet Jury för att uppdatera er lite om vad jag gör på dagarna. Just nu pågår väldigt intensiva förhandlingar mellan rådet och parlamentet, för vi håller på att nu äntligen skapa ett gemensamt europeiskt patent. Förhandlingarna öppnades för ett par veckor sedan och idag så är det dags för den tredje trialogen, alltså förhandlingsrundan mellan parlamentet, rådet och kommissionen. Och jag företräder den liberala gruppen i de här förhandlingarna. Vet ni att det är så att i nästan 4 årtionden så har det varit omöjligt att nå en gemensam lösning för patent i Europa. Och nu är vi bara några veckor ifrån att faktiskt lyckas med det som i decennier har verkat omöjligt att uppnå. Det pirrar i magen måste jag säga, och jag fokuserar nu allt vad jag kan på att se till att vi inte blir så ivriga nu när det närmar sig. Så att vi bygger in problem i det nya systemet som skulle göra det svårt att använda för innovatörer runt om i Europa. Ett sådant problem har jag identifierat, inte minst genom hjälp av min tidigare gamla riksdagskollega och gode vän Tobias Krantz, som nu jobbar på Svenskt Näringsliv. Han har gjort mig uppmärksam initialt på att det finns en besvärlig dubblering som skulle kunna riskera att leda till stora fördröjningar och dyra rättsprocesser. Och det är faktiskt så att samma sak har påtalats av patentdomare, akademiker och jurister runt om i våra medlemsstater som jobbar med just patent. Nu håller jag på att försöka övertyga mina kollegor här i huset och medlemsländerna i rådet om att det här måste åtgärdas. Det är inget lätt uppdrag, men jag försöker. Senare ikväll ska vi inleda förhandlingarna om det som heter Observatoriet för förfalskningar, OHIM. Kontoret ligger i Alicante. Jag var där tillsammans med Daniel för ett par veckor sedan. Hittills har det varit ett litet projekt inom kommissionen, men nu ska det bli en fullskalig myndighet under EUs varumärkesmyndighet i Alicante. Tanken är att observatoriet ska ge oss beslutsfattare objektiv, pålitlig information om immateriella rättigheter i Europa, hur de används, om de intrång som görs och om förfalskningar, pirattillverkning och så vidare. När jag var i Alicante diskuterade vi det här, och jag tycker det är viktigt att se till att vi får data som är pålitliga om hur man använder immateriella rättigheter i Europa. Däremot måste vi fortsätta att behålla fokus så att inte det här blir någon sorts propagandamyndighet som ska rulla ut europeiska mattor av massiv reklam för att försöka få ungdomar att sluta fildela. Ja, tro mig, det låter idiotiskt, men det finns faktiskt de som tycker att det skulle vara så att slänga bort skattepengar på detta. Istället måste man vara mycket, mycket smart när man gör sånt här. Jag tror inte på de här bombmattorna av informationskampanjer i alla fall. En tredje rapport i axplocket över vad jag håller på med här nu, det handlar om den civilrättsliga skyddsorden. Väldigt upphetsande namn, eller hur? Men det här är en viktig rapport, och tanken är att de personer som har ett besöksförbud mot någon, till exempel en kvinna som har blivit misshandlad av sin partner i ett land, ska kunna få ta med sig det här skyddet till andra EU-länder. Så att besöksförbudet alltså skulle fortsätta att gälla. I det här jobbet har jag fokuserat på att skapa en enkel och smidig process för de som vill använda sig av den här möjligheten. I grundförslaget från kommissionen så måste det vara så att den som vill ta med sig det skydd som gäller i ett medlemsland till ett annat själv begära ut ett särskilt certifikat från en myndighet, översätta detta till det nya landet, hitta rätt myndighet i det nya landet och skicka in papperna. Det här är väldigt, väldigt byråkratiskt, och det skulle ställa väldigt stora krav på den som faktiskt redan är ett brottsoffer. Jag tycker det borde räcka med att man går till en svensk myndighet och ber dem att de ska meddela myndigheten i det nya landet eller i de länder där man vill utöka skyddet till. Förhandlingarna har ännu inte riktigt kommit igång,
Men hittills är det många som verkar hålla med om att det här vore en smidigare och enklare lösning för brottsoffren. Särskilt med tanke på att många som har ett besöksförbud redan lever som sagt i en mycket utsatt och svår situation och inte ska behöva ta sig igenom en djungel av byråkrati för att dra nytta av den fria rörligheten som ju är ett kärnvärde i Europa. Ja, hörni ni, det här var några axplock om det som jag jobbar med i Juri, det rättsliga utskottet, för att göra livet för våra 500 miljoner medborgare lite bättre och kanske lite enklare och smidigare. Och för att skapa bättre förutsättningar för kreatörer, för uppfinnare, företag och innovatörer att skapa tillväxt i Europa. För det är ju ledstjärnan. Europa bortom krisen handlar om att rusta oss för på olika sätt. Ja, nu vill jag tacka er för uppmärksamheten och jag går vidare mot nya möten. Klockan är 10 här och jag har redan avslutat nu 4 möten den här morgonen. Jag önskar er en trevlig vecka och så ses vi snart igen. Ta vara på det lilla ljus som ges i hösten. Tack och hej!